Studio IBF Falun presenteras i samarbete med Guide, The Right Gloves. Viktor Wettergren, smeknamn? Wetter. Av ditt efternamn? Ja, precis. Favoriträtt? Det är nog någon köttbit med en potatisgratäng skulle jag säga. Om du definierar någon köttbit, vilken typ av kött föredrar du mest? Det är nog fläskfilé med pappas marinad. Det är fint det. Den håller hög klass? Ja, absolut. Vilken sport följer du mest, hockey eller fotboll? Fotboll. Har du något favoritlag där? Liverpool. Du är rätt nöjd nu över hur det går för Liverpool? Absolut. Idrottsförebild i stort? Messi är svårt att slå, även Ovechkin skulle jag säga. Han kan sin sak? Han kan sin sak, absolut. Har du hållit på med andra sporter än innebandy? Fotboll höll jag på med tills jag var ungefär en 12 år. Sen så har jag inte varit så mycket med sport. Golf när jag var liten. Varför slutade du med fotboll? Tiden fanns inte riktigt till och jag ville satsa för innebandy fullt ut. Så det var väl anledningen. Vilken emoji använder du mest på din mobiltelefon? Det är nog hjärtat skulle jag säga. Den går hårt? Ja, den går hårt. Ja. Även bland lagkamraterna? Ja, vissa får ta del av den, absolut. Favoritartist? Jag lyssnar mycket på Kygo förut. Ed Sheeran, men just nu så är det väl typ Drillo eller någon sån där. Om du vill bli på riktigt, riktigt bra humör, vilken låt sätter du på då? Då sätter jag nog på bra humör. Skulle nog vara Ed Sheeran kanske. Marshmallow. Vem i laget skulle få ihop en Rubiks kub snabbast? Jompa. Han är snabb på det. Ja, jag tror att han skulle fundera ut den där. Vem tror du skulle ha störst problem att få ihop en Rubiks kub? Malte Lundmark. Det var du ganska snabb på. Ja, det var. Han skulle ta riktigt lång tid på sig, tror jag. Du bestämmer dig för att tapetsera om din lägenhet. Vem i laget ringer du och ber om hjälp? Hacki, Thomas Holmgren eller Ren. Någon av dem. De är duktiga på att tapetsera. Ja, precis. Är du duktig på att tapetsera? Det är jag absolut inte. Ingenting du pysslar med på kvällarna och tänker att det här tycker jag är kul. Nej, precis. Vad är det för fritidsintressen vid sidan om innebandyn? Jag brukar spela en del golf på somrarna. Sen så gillar jag att hänga med mina bröder när jag väl får träffa dem. Sen så är det vanliga kompisar och sådär. Vad är det för handikapp i golf? 19 ligger jag på nu. Passar ju bra med numret på ryggen också. Precis, jag stannar av där. Vem i laget är bäst på bussquiz? Vilka är det som har vunnit mest? Det är Kala har vunnit några. Och Johan, skulle man säga. De visar att gammal är äldst. Ja, jag tror att det är något sånt, va? Vilka har varit sämst då, om man ska hitta någon sån? Ja, det är nog Rud och Malte Lundmark. De brukar vara i lag. Ja. Du är tvungen att välja att prata och förstå det finska språket under ett helt år eller att bryta på finska i resten av ditt liv. Nej, prata och förstå finska då. Det här har varit lite mäktigt. Ja. Äta flingor med gammal mjölk eller omelett gjord på ruttna ägg? Nej, släng i sig en omelett skulle jag nog göra. Säg någonting som vi inte redan vet om Malte Lundmark. Han är usel i köket. Det är Karl Entun som lagar all mat i det hemmet. Har jag hört och sett. Så, ja. Han räddar upp det mesta åt Malte där. Ja, precis. Så är det. Avslutningsvis då, om vi tar oss till en SM-final i Globen 25 april. Vem i laget tror du blir den stora matchhjälpten och kliver fram till IBFs Faluns fördel? Jag tror att det kommer vara Omar Aldib, assist Empo. Sen är det guldjubel. Sen är det guldjubel, ja, precis. Hur skönt skulle det vara att vinna ett guld? Det skulle vara en dröm.